Oj, med sminkborsten, vilken nyhet. Du har inte tänkt att du ska sluta köpa sminkborsten, och du köper alltid sminkborsten. Hej och välkomna till en ny video på min kanal. Idag är jag här med... Hanna. Nu ska man måste länka det i beskrivningen. Idag ska vi göra en ny wish haul. Säger man haul? Haul säger jag. Haul. Alltså, alla säger så olika. Haul, haul, haul. Vi ska göra en wish haul. Ska vi göra då. Vad är ni kan du ta på? Men två produkter är faktiskt från eBay, men jag tänkte att jag visar dem ändå eftersom de är billiga. Ja. Hur ska vi göra detta, vet du? Vad fan hittar du så roliga saker? Jag fattar inte. Du kan få lite, jag kan sponsra lite. Ja. Kul. Så det är två, men i den andra lådan är det typ kläder. Vi börjar med prylarna, eller? Ja. Vi börjar med eBay-sakerna med. Från eBay så vet ni man kan köpa massa så här fake smink. Svinbilligt. Den här. Ögonskuggspalett från Anastasia. Ska inte du packa ihop ögonbrynspennan som också är från Anastasia. Wow. Gud. Det kan du få för den var för mörk för mig. Den kostar $1. Alltså den här. Oh my god. Men hallå, nu är ditt ansikte vägen. Göm det här bakom så du fokuserar. Fan. Så. Alltså det är riktigt fina färger på den här. Den är... Alltså riktigt fin. Den här provar vi imorgon. Vad tyckte du om den då? Var den lite ljus kanske? Ja. Det kanske var lagom till mig. Ja, lite orange. Men mitt hår är ju lite orange nu så det gör ju. Passa på! Vilken ska vi visa på denna sak? Du kan börja visa. Okej, okay, vad ska jag ta för något? Ta vad du vill. Hitta, de här är gamla, det är för att jag tänkte att jag ska göra en... slime-bil. Fan är det här? What the fuck det? Det är en pannlamp! Minneskottet dog så jag var tvungen att byta. Och då så att nu har jag Fiddes minneskott och då såg jag att hon ritade en video med mamma. Nej men det här är en pannlampa. Alltså nu är det inget batteri i den här. Man måste köpa batteri till den. Men alltså den här lyser ju asstarkt. Jag vet andra som har köpt de här i asnöjda när man är ute och rider i mörkret. De är till mormor. Nå vill hon ha såna. Mm, det vill hon. Vad fina. Köpte du två stycken eller fick du två stycken? Nej, alltså jag köpte... Det var ett paket med typ så här 20 stycken eller 30 stycken, men man fick dem uppdelade i två paket. Blå. Och en rosa och en gul och den andra. Någon som är färgblind som har sorterat den kanske. Mm. Här är en påse med slime. Alltså, göm huvudet. Ja, en slimepåse. Yay! Men jag ska ju prova slime. Jag tänkte Daisy ska få prova slimet. Wow. Gulligt va? Ja. Mm. Här. Fan, vilken nyhet. Kolla den här. För att på vår ena kamera så saknas denna kameraremmen. Den här från Wish. Alltså det är ju en exakt kopia, man ser ingen skillnad. Då är det olagligt för att slå kanterna. Jag såg det på min civilisitets video. Ja. Jo men vänta, loggan kanske är, den är nog lite mer sned. Men då är det okej faktiskt. Men, eller jag vet inte, men band till kameran. Vad fint. Visst var det fint? Det är jättefint. Jag får dem nu. Wow. Wow. Vad ska du med det till då? Det har jag faktiskt ingen aning om, men det var väldigt smickrande. Har du visat? Nej, så här. Oj, yay, det är fint band. Och. Här har vi ett nytt mobilskal. Oj. Jag provar, alltså ett mobilskal jag beställde var till typ en iPad eller något. Nej men det var typ till en 7 plus eller något. Så det var stort för mig, vi provade det där, det var helt böjt. Är det till mormor eller något? Nej jag har redan köpt, beställt en till mormor. De är till mig själv. Oj, de är ganska roliga. Ja, du kan få någon vill. Åh, ja. Oh, detta skalet var svinfint ju. Med så här. Åh, det här är ansiktsjäveln på! Ja, det är bling på sidan i alla fall. Man kan stänga av det, vet du va? Så man inte får så här blurigt face också. Jättefina! Så den ska sätta på skalet här sen. Ja. Jag tar ett till skal. Så bara,
älskar verkligen skal. Ett här superduper glittrigt skal. What the fuck? Fan är det här för? Det visar snabbt. Åh, kolla det här. Åh, vad fint. Jävel, vad fint det blev. Oh my god. Okej, vad fan är det här? Jag är väldigt exalterad över vad fan är det här. Det här. Kolla, den lyser. Må jag se, kanske inte den nu, men du ser att den lyser ja, nu. Ja. Då sätter man den så här på bak på skorna. När det är mörkt ute. Typ när man är ute och rider. Sätter man den på hälarna så som man har sporrar så att man lyser. Ja. Sen har jag faktiskt köpt en sån till mormor också så att hon kan ha den när hon är ute och går. Mörkt. Bra. Ska jag sån här? Som man kan ta selfies med. Oj, jag har kul sen. Jag har testat att den funkar bra. Jag vill inte testa den heller. Så här blir det med ljuset. Så här blir det utan. Ja, det är dock två stora. Ja, just det, nu är det studielampor. Jag går iväg och testar den där borta. Där med. Där utan. Det var ingen skillnad, eller? Men du kan inte slicka, jag sitter där och slickar i rumpan nu. Jag ska ju sitta och tessa. Du kan sitta i mitt knä. Du kan sitta i mitt knä. Mm. Nu, vad har vi mer då? Har du minneskor? Ja. Oh my god, jag tänkte också köpa det här. Ja. Funkar det? Det är klart det gör. Kolla. Två stycken sminkborstar. Jag orkar inte ens bry mig om att det inte är fokus. Vanliga svarta sminkborstar, så. Funkar det bra? Har du testat det? Jag har inte testat just detta, men varför skulle det inte funka? Det är ett vanligt minneskort. Så, minneskort. Från Wish, ja. Från Wish, 64 gig. Inget fokus, men jo, det ser ut som ett vanligt minneskort, så. Mm, intressant. Men jag har beställt påsar. Man kan skicka saker i. Sådana ni vet som att det är sådana här man får från Wish. Jag vet inte, jag ville skicka ha sådana också. Åh! Jag ska kunna pranka Jossan eller något, att hon har fått Wish-saker eller skicka konstiga saker. Mm. En annan skugga. Mm. Öppna titta. Den är bra. Jag är inte så bra på öppna saker. Nej. Du är väldigt bra med sax eller så. Jag vet. Jag har ingen sax. Ja. Sådär, ser det den ut? Och se. Den var väldigt glittrig. Mm. Det var något. Syntes inte så mycket. Ja, syntes. Ja. Nej, men den var fin. Är det en powerbank eller något? Nej, det är en mini-högtalare. Den är till Anton. Wow. Ska vi testa ljudet på den? Ja, ja. Kanske är Car Multea? Nej. Car betyder bil. Jaha. Vad sa du att det var Multea? Multimedia. Multea. Nej, jag hittar faktiskt inte den. Vi provar den en annan gång. Vi får nog ha en sladd. Men då börjar vi när du testar alla som får ut så här mikrofon. Jag är jätteexalt, jag tror att det funkar liksom. Men mikrofonen har jag testat. Alla skulle göra såhär. Det brösa. Det brösa. Har du haft det? Det var skitdåligt igen. Ja, jag hade dem i mina två senaste. Min senaste Wish-video hade jag den. Och den. Ah! Och en annan video. Jag kommer inte ihåg vad det var för video jag gjorde. Men jag använde den. Jag tycker det var ganska bra. Jag tyckte också det var ganska bra. Man får hoppa. Fy fan, det går inte att kolla på videon och säga jävla dåligt ljud. Vad är det? Det är så en sådana har jag redan, men jag tryckte i att jag inte hade fått dem så jag fick upp i ficket till. De är väldigt fina tycker jag. Ett par till lösa konferensar. Okej. Planerar du på? Alltså, jag tänker inte lägga in alla priser här. Jag kanske lägger in, jag kommer lägga in bilder på kläderna för att jämföra, men annars så länkar jag allt i beskrivningen till denna video. Okay. Ja, jag planerar att baka muffinsformar. Mm. Frank fyller år. Ah. Det är ju maj i sig, men det gäller att vara ute god tid. Det var fint, ja. Ring, 9 kronor eller något. Mm. Ring med en klocka på, jag trodde ju fan att det skulle vara en riktig klocka. Oh my god. Jag trodde att det skulle vara en riktig klocka som funkar.
Men nej, det var ju inte det. Du kan få den om du vill. Va? Tror du att jag tänkte, oh my god, fuck you, no. Annars lägger jag den i en giveaway. Som jag får vinna på den här mannen. Jag får kliva bort. Oh my god. Jag kan se. Ja, ganska fint. Det ganska fint. Ja. Yay. Vill du ha den? Ja. Du får den då. Oh. En kabel. Oj, en magnet. En kabel till iPhone. Alltså jag beställde dock roséguld tror jag, men den här är guldig. Men... Fan är det? Jag vet inte exakt. Okej. Jo, men alltså det är någon form av magnet som man sätter i bilen. Man ska sätta en del på telefonen. Den här ska jag ha på telefonen. Den sätter jag bak på telefonen, ja. Och så ska jag sätta den här i bilen. Så liksom ska telefonen fastna. Man kan sätta, klicka fast telefonen i bilen. Typ. Ish. Ja. Två pennor. En guldpenna, en silverpenna ju. Oj. Guld och silverpenna. Oklart varför, men... Ja. Ja. Jag gillar att få wishpaket så. Ett paket med dessa sminkborstar. Som jag älskar. De här är faktiskt finbra. Oj, oh my god, jag har exakt samma. Fast de riktiga. Ja, det här är exakt en kopia då. Hallå, in med ditt huvud som du ser. Ja, man kanske inte ser det i plasten ändå. Men de här är faktiskt riktigt bra. Wow. Mm, kan ta saker. Har man en liten här? Wow. Oj, gud vad fina. Eller hur? Ja. Den här är borten använder jag jätteofta. Jag ska ha att jag ska göra en liten julkalender på min kanal där jag ska lotta ut saker varje dag. Ska du lotta ut den här då? Mm. Mm. Kanske ska. Eller annars kan du, jag kan, du kan önska dig sådana här med en julklapp. Mm. Nu ska jag säga de äkta, de köpte jag på 100 kronor. Det finns fake på eBay, där är text på så. Ännu mer borstar. Rosa. Kommer inte ihåg att jag beställt, men... Och de här, alltså... Det här är såna självlysande stjärnor som man typ hade kanske i sitt rum när man var liten och så. Så att de här ska jag ha... när Sims och Frank flyttar ner till sin lösdrift sen som de ska göra till våren. Så ska jag sätta detta som är i, de har liksom en gång innan de kommer in till deras ligghall, eller in till stallet. Så jag ska sätta de här stjärnorna till Sims och Frank. Så att de har lite självlysande när de ska gå in i stallet på natten. En till sminksvamp. Såna har man ju ett par stycken sen innan då. Nu är det dags för kläderna. Wow, kul. Är det några kläder du vill prova? Jag? Ja. Ja. Vill du prova kläderna? Ja. Mm. Bra, för jag kan inte byta om mer. Jag har redan provat massa kläder idag. Men jag tror att det är en liten kameraväska här. Alltså jag trodde att jag beställde en kameraväska till systemkameran. Ja, det får ju inte plats här i alla fall. Men däremot så är den perfekt för den kameran jag filmar med nu. Mm. Mm. Där kommer den bara perfa ju. Ja. Mm. Yeah. Nu har vi en sån här tröja. Tänkte lite mysig. Tänkte du kunna ha den på julafton? Åh. Ja. Prova den då. Okej. Okay. Ska du på mig nu? Mm. Oj, vilken bra kvalitet. Och fy fan, det här var ju den riktigt, riktigt klassiska, klassiska wish-kvaliteten var det på den här. Alltså den här måste jag ha med i nästa giveaway så att det är någon person som kanske inte beställer från Wish för att känna på äkta wish-kvalitet. Åh. Men vad ska jag ge den till mamma och säga att den är från ett annat företag? Och så kommer hon bara, åh, men det var ju... Eller ska vi göra ett prank med Jossan? Ska jag göra ett prank med Jossan där jag skickar den? Ja. Och säga att den är för något så fint företag. Ja, typ såhär, en dyrt såhär. Mm. Mm. Det var varm faktiskt. Det såg ju ganska mysigt, alltså den såg ju väldigt mysig ut. Det var ju faktiskt inte fel på jag som kanske ska behålla den själv. Men det är just kvaliteten, alltså man känner ju att den är från Wish liksom. Så är det en tyg, alltså vad fan, en sån plast? En plast kanske. Ja, vi är en bra fin eller va? Sen här har vi en tyg. Ja.
genomskinlig glittrig topp. Ja. Mm. Ska du på med den nu också? Ja. Du provar den över den. Ja, men jag kan inte ta. Ja, men nej, det är okej. Ja, den var ganska fin, eller? Ja. Såhär. Glittrig och det skit. Jag skickade Jossan också. Ja. Oj, den var lite stor, eller? Du får typ bland annat beställa L, för den du har på dig där är L. L. Och den är ju lagom. Den är L. Den är L. Och så beställer man den här i L och den kostar typ Anton. Anton, kan inte du prova den istället? Texas. Och sen har vi en sak till att visa, för att jag har beställt en jacka från... också från Wish, såklart. Detta är en Wish-video. En Wish, H-A-U-L. Jag vet inte, kan uttala din like. Och, men Texas, vi håller på att spela in en video nu, så du får vara tyst. Jag vet inte, vad tänk. Lite tajt kanske. Var det lite tajt? Kom och visa. Nu sätter det här i mitten. Det var det. Och nu, bara inte gå sönder när jag sätter mig. Ja, den var lite tajt, fast lite tajt, det syntes inte. Men du, den ska jag ha som sov-t-shirt tror jag. Mm. Ja, men fint. Kan inte du gå och hämta din jacka som jag beställt till dig? Jo, kan jag. Mm. Det roliga var att jag beställde en jacka till Anton för att jag ville prova hur kvaliteten var på jackan. Det bara var sjukt spännande. Oj. Och han gillade det så mycket att han har faktiskt på sig den som liksom sin vanliga jacka med sig upp till Stockholm här. Det är faktiskt bra beting. Det är lite dålig kvalitet, men det... Ja, men det är ju fan bättre än vad man tror. Ja, mycket bättre. Okej, det var alla Wish-paketen jag hade visat för den här gången. Var det spännande att se vad jag köpte på Wish? Fan, jag kan ta med alla saker nästa gång också. Ja. Ja, du kan vara med på nästa Wish-video också om du vill. Alla bara, hell no. Men om det är något du tycker är intressant som du vill ha, så kanske du kan få. Wow. En av de här? Ja, du kan få den. Wow. Snäll. För att jag har en annan än den färgen, så du kan få den. Jag ska få med. En som man har. Telefonen. Du vet ni, jag hade satt på min förra på smittskal. Och då hade du ju... Då hade du, jag såg den videon. Mm, när jag satte på den. Och jag bara, nej, jag skulle satt den på ett annat folk. Bara, det är bara att ta bort den. Nu sitter fan så sten. Försök ändå. Går fan inte. Nej, den sitter fan fast. Mm. Och folk bara, det är superlätt på botten. Ja, jag vet inte vad det är, men den sitter fast. Ja, som sagt, det var alla Wish-paketen. Och hoppas ni tyckte det var roligt att jag gjorde en Wish H-A-U-L. När min lilla syster var med. Så att jag inte sitter ensam och öppnar. Förlåt om vi sminkar fult. Jag vill bara säga det. Det är så det sitter på pannan. Det så mycket. Jag var frisör. Nej, det är så mycket. Mitt smink är också konstigt för att jag sov nämligen på vägen upp. Och sov jag så här med hela ansiktet mot rutan så. Och mitt hår är så skitfint, men det är skitsamma. Ja, tack för att ni tittade på denna videon och glöm inte att prenumerera på min kanal och gå in och prenumerera på min lilla sissis kanal också. Jag lägger hennes kanal i beskrivningen såklart. Yay. Yay. Och tumma upp denna videon om ni vill ha fler Wish H-A-U-L. Hejdå. Hejdå.